Slicka på den, slicka på den, slicka på den. Visa hur man gör det. Visa, visa, visa. Jag kan inte hålla i den. Jo. Jag ska ju dricka. Håll i den då, håll i den då. Nej, håll i den då. Håll i den då. Nej, vi ska se vad den här jävla Thomas, alltså jag knäcker så jävla lätt, alltså för att liksom, hello bitches from hell, Jag är alldeles kladdig. Jag är alldeles kladdig. Och jag kommer, wow, i bakgrunden. Nästan lika fet skruv. Nej, nej, för fan. Suger hårt. Säkert just när söta små salta säter skumt. Ja! Det är som satan var salt skönt. Den här röda är båda darkness. Motorolaste kom ut snart. Ja, motorola kom ut. Det fan, alltså han kommer väl ut vid 10 över. Den där jävla, han åker bara toppkär. Och då blir det på. Ja, då blir det fan salta subber ikväll. Alltså. Han slickar bara salt. Man vet ju rätt bra 16-åriga tjejer. Vad härligt alltså.